Söndag, allsvenskan igång igen. Norrköping borta. Mm. Speciell match, eller? Ja, lite speciellt för mig eftersom jag är därifrån. Så det ska bli kul. Det blir en tuff match. De är ett bra lag. Starka hemma. De har gått lite sämre nu på sistone, men de har sett en tuff match. I minnet har vi hemmamatchen. Den var rätt kaotisk. Mm. Ja, vi tog ju ledningen där i halvlek, hade väl 2-0 och sen så vände de om och sen fick vi till ett mål i slutet. Så det var mycket fram och tillbaka. Vi känns väl lite stabilare ändå, men som sagt, de är bra om de får igång sitt spel. Känns som ett lag som ni gillar att möta varandra på något sätt. Ja, det vet jag inte. Så, men det är ju, blir oftast en bra match, en bra fotbollsmatch. Så det ska bli kul. Vad krävs för seger? Nej, men det krävs att vi kommer upp i en bra nivå såklart och att vi fortsätter på den stabila defensiven som vi har. Och sen så vet vi att vi har många skickliga spelare framåt som kan avgöra matcher. Så vi ska fortsätta på den vägen vi har gjort tidigare. Hur många procent av publiken förutom de som har rest från 08 land kommer att heja på AIK extra mycket på koffer? Ja, det blir säkert en del. Men det är bara kul ju. Så det ser vi fram emot.